Ja, jag skulle nog ge en ny PS4-kontroll till Leo Karlsson, för ja, han gillar att spela väldigt mycket COD och jag tror det skulle behövas en ny där faktiskt. Skulle väl ge en julklapp till brorsan kanske. Kände att det var dags att köpa en liten minikyl hem till hans rum där han kan ställa sina drickor och allt vad nu man behöver nedkylt. Slut till Elias Pettersson och en klippningstid, så vet jag, skulle behövas. Här bak, det är inte bara tillbaka. Det är dags nu. Ja, det är dags nu. Nej, jag skulle vilja ge en julklapp till Mattias Hävelid. En specialdesignad handkontroll till Xboxet. Så han kan bli lite bättre och försöka slå mig på COD. Han inte lyckats med ännu. Men jag skulle nog vilja ge en julklapp till min kusin, tror jag faktiskt. Jag känner att han behöver en klocka. En fin och dyr klocka. Och han förtjänar det, så det ska jag nog försöka lösa. Jag skulle gett min rumskompis Viktor Sjöholm en extra kudde så att han slipper sno min på nätterna. Jag skulle nog vilja ge en julklapp till min bror. För han har betydit väldigt mycket för mig genom åren och så. Ja, om jag hade haft råd då så hade jag nog köpt en bil till honom. För det behöver han. Men ja, det kanske kommer mer i framtiden. Jag skulle nog skicka till honom en familj. Vi säger farsan. Vad är han? Oj. Skulle ge han en tv så han får kolla på JV. Skulle vilja ge min mamma en julklapp. Och hon betyder väldigt mycket för mig. Och hjälpt mig väldigt mycket. Skjutsen på träningar och sådär. Så kanske något årskort på MSA eller någonting. Där hon brukar träna. Så det skulle jag nu ge hon. Jag hade väl gett min syrra ett par nya hörlurar. Jag vet att hon önskar sig inte så mycket, men det är väl en av de få sakerna hon önskar sig. Så det kan hon få unna sig. Mamma. För att jag är dålig på att ge presenter och få väldigt mycket av henne. Så att det hade nog hon förtjänat. Jag skulle ge till min syster. Hon köpte nyligen en hund, så att det skulle vara lite hundleksaker. Jag skulle vilja ge en julklapp till morsan. Att hon alltid har ställt upp för mig genom hela karriären. Så hon skulle väl få något fint klädesplagg kanske. Nej, men det skulle nog få vara min tvillingbror faktiskt. Vi hade en del stunder när vi lekte med Lego när vi var yngre. Så då skulle jag nog köpa något Lego-sätt till honom.